Hej, välkommen till den här instruktionsfilmen om Lockify. Idag ska vi gå igenom hur Lockifys administratörsgränssnitt ser ut och hur du hanterar ditt system i Lockify-portalen. Så vi börjar med att logga in. Nu har jag skrivit in demo@lockify.se här och så loggar vi in. Då ser vi att vi får upp vår trädstruktur. Här hanterar vi våra accessgrupper. Sen har vi en flik med våra användare. Här kommer vi se enhetsgrupper och det kan vara till exempel alla dörrar eller städare eller entreprenörer till exempel. Här ser vi alla våra enheter som vi har kopplade till vårt system. Och här kan vi se öppningshistorik på våra enheter och vilka som har gått till vilka dörrar. Men vi börjar med att gå igenom accessgrupper. Först och främst så ska jag visa lite hur trädstrukturen fungerar. Högst upp så kommer det stå ditt företagsnamn. Om du är en återförsäljare så kommer du ha dina kunder här under. Om du är till exempel en bostadsrättsförening så kommer du bara se det här högst upp. Då kommer du se dina olika accessgrupper här under. Men om vi går in på till exempel då bostadsrättsföreningen. Då kan vi se allmän information. Här kan vi byta namn på vår accessgrupp. Vi kan ta bort eller lägga till medlemmar. Och vi kan ta bort eller lägga till enheter. Så vi kan börja med att testa lägga till en medlem. Så ska jag visa hur det ser ut när den medlemmen i sin tur loggar in. Då skriver vi bara styrelsemedlem@lockify.se. Nu är det här redan en användare. Hade det inte varit det så hade de fått ett mail med en inbjudningslänk. Då hade det istället sett ut så här. Och då ser vi här att den här användaren har aldrig loggat in. E-posten är inte bekräftad. Och vi kan också välja att skicka inbjudan igen. Först och främst ska vi välja administratörsrättigheter. Den här styrelsemedlemmen kan hantera användare i sin grupp. Men vi vill också att den ska kunna hantera sina undergrupper. Här väljer vi vilka dörrar som användaren ska kunna hantera. Antingen endast de dörrar som tillhör bostadsrättsföreningen eller alla undergrupper. Vi kan också välja hur länge det här ska vara giltigt. Så låt oss säga att vi har en temporär besökare som bara ska komma och göra lite jobb. Och sen så är de klara på fredag den här veckan. Då väljer vi fredag. Så då kommer den användaren automatiskt att tas bort på fredag. Så vi kan spara så länge. Så. Här ser vi att vi har en enhet kopplad till Lockify Demo. Så den vill vi då installera på bostadsrättsföreningen. Lägger vi in den där. Plus. Då heter den Demo Lockify i det här fallet. För det är det vi har satt när vi har installerat den i vår testmiljö. Då tänker jag att vi ska prova att logga ut. Och så loggar vi in. Och så bör vi bara se det och det som är under här. Så vi loggar ut. Så nu blir en ny medlem här som loggar in. Och då ser ni att då ser vi bara bostadsrättsföreningen, miljöstugan, garageporten. Och då kan vi såklart göra något annat här också. Port 21 till exempel. Och då har vi en enhet kopplad på bostadsrättsföreningen. Och då kan vi föra den ner till port 21 för det är där den egentligen är installerad. Sådär. Och då ser vi. Då är det bara vi som är med på det här kontot. Vi har inga grupper än. Vi har bara en installerad. Den här hade såklart hetat då port 21 istället som namn. Vi kan också se en historik på vem som har gått i den här dörren. Och så enkelt är det egentligen. Bara för att förtydliga nu. Nu skapade vi port 21 här. Så om vi går tillbaka och så loggar vi in som den förra, då ser vi att då den dykt upp där. Så att trädstrukturen jobbar alltid neråt. Om du bara har access till bostadsrättsföreningen, då kan du inte se förvaltningsbolaget eller du kan inte se de här. Så när du har bjudit in dina medlemmar eller som återförsäljare då, du har bjudit in din kund, då ser de bara det. Men du kan ju ha hur många som helst i sidled så här. Så det var det om Lockify-portalen. Nu tänkte jag att vi ska hoppa över till webbgränssnittet och se hur det ser ut när man faktiskt öppnar en dörr. Så, då gick vi istället in på app.lockify.se. Och här kan vi då logga in med samma konto, styrelsemedlem.
och när du loggar in så är det här du ser. Härifrån kan du öppna dörren, du kan hantera lite profilinställningar och självklart byta lösenord och så vidare. Skulle du haft fler dörrar så kan du trycka på listan här så dyker alla dina dörrar som du har tillgång till upp. Fördelen med att det är en webbaserad applikation i det här fallet är att du kan ha en receptionist som sitter vid en dator och när det ringer på dörren så behöver den personen inte gå fram till dörren rent fysiskt eller gå och trycka på en knapp, utan det räcker med att ha en flik öppen i webbläsaren och så kan du bara trycka på öppna när du får besök. Men i grund och botten så använder man bara webbapplikationen för att öppna dörren. Allt annat gör du i Lockify-portalen. Det var allt för idag. Jag hoppas att du nu har fått en översikt i hur Lockify-portalen fungerar. Skulle du ha några frågor så är det bara att du hör av dig på info@lockify.se.